SM i motocross presenteras av KTM, Mafi, antennfästen till telekomindustri, 24MX.se, motocrossbutik på nätet, Komlins Suspension, komlinsmotor.se. Kanske bästa jordbana hos en klubb som har fostrat såväl världsmästare i enduro som en rad kända crossförare under åren. Det är finalfest i Västerås och ni är varmt välkomna. Efter 5 genomförda deltävlingar runt om i Sverige har vi nu kommit fram till den 6:e och sista deltävlingen 2013. I MX2-klassen har det precis som vanligt bjudits på härliga fighter om pallplatserna. I toppen har vi haft två norrmän som kommit och gjort det mindre lätt för de svenska förarna. Med nästan 100% hitvinster har vi den redan utnämnde svenska mästaren Eivind Heiby. Eivind blev klar som svensk mästare redan under Finspångs deltävling. Stora applåder till Eivind Heiby, svensk mästare MX2. Tusnack. Eivinds säsong påminner om Filip Turessons obesegrade körning från i fjol, där ingen har en chans att hålla samma tempo. Magne Klingsheim, som ligger tvåa i klassen, dras med en handskada och missar de två sista deltävlingarna i Finspång och Västerås. Det gör att Eddie Jokmarker endast behöver köra ihop 16 poäng för att knipa silverpengen från Magne. Det är ganska tufft där ute. Under säsongen har teamkamraterna Kim Lindström och Filip Bengtsson fightat om poängen mot SM-guldet. Det har varit en jämn fight mellan de båda och idag leder Filip med endast 9 poäng inför sista deltävlingen. Ingenting är klart än alltså? Nej, absolut inte. 9 poäng är inte så mycket och allt kan hända. Jag vet att på hårdbana är vi lite jämnare tror jag. Men allt kan hända, som Filip då. De båda är lika måna om att ta hem SM-titeln i MX1. Under 5 deltävlingar har vi fått följa förarna i MX1 och MX2 i kampen om SM-poängen. Det har bjudits på tight racing, grymma omkörningar, vurpor och svartflaggor. Och det råder ingen tvekan om att motocross är sporten som har allt i fråga om fart och spänning. Nu är det alltså dags för den 6:e och sista deltävlingen. Nu avgörs det vilka som tar pallplatserna. Det här är Malmabanan. Ja, regnet hänger i luften och faller regnet så kommer Malmabanan att bjuda på en riktigt tung lera så att hoppen och wavesen kommer att bli riktigt utslagsgivande. Vi lämnar över till klubbens representant Sören Karlsson. Det är en hård jordbana som vi har byggt om för ett år sedan till, jag vill nog påstå att det är en av Sveriges modernaste banor. Vi tog hit experter som åker land och rike runt och bygger banor bara. En från Tyskland, en från Nederländerna. Så att det finns alltid två spår. Du har en velodrom eller innerkurva så har du ett litet hopp. Men ett av direktiven som de här banbyggarna var, det var säkerhet i första hand. Och sen då teknik för förarna så att de kunde typ köra om det. Att det finns omkörningstillfälle i stort sett på hela banan. Final på jordbana, Björn. Ja, det ska bli riktigt kul faktiskt att se en riktig jordbana nu då. Jag tror att en hel del andra förare som har legat längre ner nu då i listorna kommer att visa framfötterna idag. Mm. Vi har ju några hemmaförare här och sen lite nytt tillskott utifrån. Från Norge givetvis då. Kenneth Gundersen, en gammal VM-åkare. Så han kan nog röra om lite grann i resultatlistorna, det tror jag. Mm. Vad tror vi om MX2 då? Ja, i MX2 så tror jag att det blir kul att se om Ken och Carl Bengtsson kan repetera sina bra insatser ifrån Finspång. Nu är det hårdbanan nu då, men jag tror att de är med upp i toppen. Då tittar vi på första heatet i MX2. Ja, grinden faller nu alldeles strax på den hårda jordbanan i Västerås. Och det är väl så att det är den startsnabbe Anton Lundgren tror jag som tar starten för SM-medaljören, guldmedaljören redan Eivind Heiby. Jo då, det är väl så. Men vi har en liten överraskning med det framme också. Jonathan Magnusson på sin kava har vi med det framme och drar i toppen. Nu ska vi också se vem det är med som är det. Jo, det är Linus Nylén som är med och det vet vi också om att en startsnabb rackare så här i början på heaten.
Ja, vad har vi Heiby nu då? Vad har vi hemma hoppet? Viktor Björklund är nere på den 6, 7, 8 platsen. Och sen är det så att Lasse Kristoffersen också med där. Vi har Magnusson, vi har Eivind Heiby, vi har Linus Nylén. Och vi har också överraskning för säsongen Carl Bengtsson som ligger på den 5:e platsen. Men Lundgren, Anton Lundgren från Haninge, bara seglar ifrån. KTM Scandinavian föraren Anton Lundgren alltså. Som också drar upp ett ruskigt tempo så här i början på heatet. Och inte ens den redan klara guldmedaljören Eivind Heiby kan hänga på. Ja, vad händer längre bak i fältet? Vad har vi Lundgren? Och Tim Blomgren gör en liten grej på väg ner i granatgropen. Ja, Heiby då. Hur lång tid ska du ta tills du är uppe och passerar Lundgren? Det är nog bara en tidsfråga tror jag. Ja, Carl Bengtsson i överraskningen. Vad har vi då? Viktor Björklund någonstans. Han är nere på den 6, 7, 8 platsen. Ja, Carl Bengtsson i överraskning. Men fighten nu kommer vi få. Fighten kommer vi få mellan Eivind Heiby och Anton Lundgren. Det är gulflaggan uppe. Vem är det? Är det Anton Lundgren? Nej, det är Eivind Heiby har gått i kull. Eivind Heiby tillbaka på hjulen. Nu är han nere på den 4:e platsen. Eivind Heiby alltså nere på den 4:e platsen nu. Bakom Jonathan Magnusson och Carl Bengtsson. Och det är bara frågan om att han höjer väl tempo kan jag tänka mig. Och nu är det väl så att Magnusson är dags för att bli lite upprakad. Jo då, här får vi väl en omkörning på en sån här fin inner. Heiby inrarna som vi kommer att prata om. Kan jag gissa på en jordbana som är utan vallar. Carl Bengtsson kämpar emot. Men Eivind Heiby är SM-guldmedaljören som vi kommer att prata om hela dagen. Här under finalerna i Västerås. Ja, får vi en inner igen då? Jo, det blir så. Det blir en inner igen utav Eivind Heiby. Och nu är det så, nu är jakten uppsatt på Anton Lundgren. Anton Lundgren har vi. Oj, vad långt före han ligger just nu, Anton Lundgren. Ja, har varit ute och kört EM. Stått på pallen i EM. Men vi vet också att VM-föraren Eivind Heiby har ett högt tempo. Och nu är han i fatt. Jajamän, han är i fatt. Och då ska vi se. Då ska vi se, kan han kämpa emot nu Lundgren? Vet om hur dominant han har varit. Eivind Heiby, nu är det också den bemästra jorden här i Malmö. Eller på Malmöbanan, och det gjorde Eivind Heiby upp i den beryktade hästskon. På väg ner tillbaka mot starten och mot målrampen. In i de berömda waveserna har vi guldmedaljören. Och han passerar OCAB-flaggorna och Kubile. In i waveserna har vi alltså Eivind Heiby för att vinna första hitet i MX2. Ja, jag tog ju start med, och så har jag nytt ekonomus och en spant ju ett par varv, så jag kom så vidare backen bak här och kraschade upp backen en gång och gick rätt i saketet, men jag kom upp och hade Anton fått god luka, men jag körde mig upp och rätt i värt och så Anton hade fått den luka, men jag tättade den fort så fick jag en god ledning i mål. Ja, vi har alltså resultaten här från hit 1 till MX2. Segrare Eivind Heiby, 2 Anton Lundgren, 3 Carl Bengtsson, 4 Lasse Kristoffersen och 5 Jonathan Magnusson. Vi är klart, vi ska alldeles starta hit 2 i MX2, där faller grinden. Nu ska vi se då, är det Eivind Heiby som är med? Men vi har en Oskar Olsson från MK-tranan på innen. Vi har också Fredrik Karlsson. Men Robban Friberg med nummer 20 är med bra där fram också. Nu ska vi se vem det är som tar starten. Jo, det är Oskar Olsson som får ett Monster Hold Shot Award-pris med sig hem. Ja, vi har Linus nu, Lena. Aqua startsnabb, det har varit minus. Men du får lära dig att hålla i gasrullen lite längre under heaten. Ja, Oskar Olsson kommer väl här. Jajamensan går ut på en ny runda av Oskar Olsson. MK Trana, KTM Scandinavia, som har Eivind Heiby som kör för samma fabrikat. Och efter där har vi hemma hoppet. Hemma för en Viktor Björklund. Ja, han har Linus Nylén precis i bakhjulet. Och nu är det väl så att Viktor Björklund ska försöka ta sig förbi Eivind Heiby. Och får han det bättre in där? Ja då. Han får det bra fäste på däckerna i utgången där. Alltså Viktor Björklund gör också en attack direkt nu på Oskar Olsson. Och han smiter förbi på en inner. Det kanske är innernas dag här på Malmöbanan. Nu är det så att hemma hoppet. Viktor Björklund leder det här andra MX2-hitet här på Malmöbanan. Den sjätte och sista deltävlingen för säsongen. Och det är så att Oskar Olsson, Eivind Heiby. Men Oskar Olsson är lite sugen på att kanske passera Eivind Heiby. Ja, Emil Jönsson åker vi med och vi ser Linus Nylén. Vi har också våra norska vän Lasse Kristoffersen där bakom med start nummer 83. Vi får åka med. Härligt att åka med bilden från Emil Jönsson ner i granatgropen. Och vi har ju en upptorkande Malmöbana på gång. Ja, baksidan bjuder på något nytt för förarna. Ombyggd är den, men den som trivs bra här på hemmabanan är givetvis Viktor Björklund. Men nu är du duktigt uppvaktad utav SM-guldmedaljören, alltså Eivind Heiby. Och vi har också en fight längre bak nu om 3:e och 4:e platsen mellan Anton Lundgren som har kört upp sig efter en knackig start och knackar på Oskar Olsson.
Ja du, nu är det så, Viktor, att du får vika ner dig för SM-ledaren eller redan guldmedaljören Eivind Heiby och Nini Waves. Men så svarar du också, Viktor, och du tittar så fint på Eivind Heiby och du får väl in och nu blir det tajt. Ja, de vill välja att åka samma spår men de inte kör kul varandra. Märker sig kamraterna, men nu när det är racing så är de inte så mycket kamrater. Kan vi bara föreställa oss. Anton Lundgren också provar på Oskar Olsson ut från den här stora, härliga utförstrappan. Ja, Eivind Heiby nu uppe i ledningen. Nu ska vi se om Viktor Björklund har muskulaturen kvar i armarna för att hänga med när tåget går för Eivind Heiby. Ja, uppe i den berömda hästskon nu är de. Utförstrappan hoppar de i. Viktor Björklund in i wavesen och åker vi med då. Emil Jönsson. Vi har Linus Nylén och vi hade Lasse Kristoffersen också. De är jämsidigt de där tre förarna och det är en riktig fight kommer vara hela vägen in i kaklet. Vi har Viktor Björklund som har varit kul och nu har han uppvaktat av Anton Lundgren också. Det är lite varvade förare med där ibland. De där två nu som har fighten om det här. Vi ska i alla fall säga så. Vi har en segrare. Vi har Eivind Heiby, Heat 2, MX2. Nej, vilken dålig start nu. Bara Viktor i många varv, men jag... Han hade några grumma spår så jag försökte följa dem och jag fick en grej lucka i mål eller annat att komma bak men jag tog det lugnt i sista varven och så jag vant i mål så jag är förnöjd. Ja, jag fick en dålig start men sen flöt på riktigt bra så då ja, såg jag Viktor långt fram men jag trodde det här kommer aldrig gå men jag tror han gjorde något misstag och då så ja så bara hängde jag i och så var han framför och så vart lite rörigt där bland massa varv och grejer så då lyckas jag köra förbi och bli två. Jag hade riktigt kul. Det var roligaste banan på hela året. Den är så jäkla bra. Min farfar och Christer Andersson och alla funktionärer har jobbat så jäkla hårt för att få den här så grym den bara kan bli. Jag älskar banan och publiken runt omkring, alla funktionärer som hejar på och allt. Jag har bara haft hur kul som helst. Andra hittat har gått i mål och vi har en seger i andra hittat. Eivind Heiby, två av Anton Lundgren, tre Viktor Björklund, fyra Oskar Olsson och femma fjolårets rookie, alltså Emil Jönsson. Och totalt efter 6 deltävlingar har vi SM-guldmedaljören Eivind Heiby på 275 poäng. Silvermedaljören Eddie Hjortmarker 174 poäng. Bronspengen hamnar i Norge med Magne Klingsheim 166 poäng. Fyra har vi Lasse Kristoffersen 148 och vi har Kalle Olsson på 140 poäng. Ja, här har vi alltså storsegraren i MX2, Eivind Heiby. Hur känns det? Är du nöjd med säsongen? Ja, jag är väldigt nöjd med säsongen här i Sverige. Det har gått bra, men i VM så har det inte gått så bra, men här hemma har det gått väldigt bra. Mm. Vad säger du, Björn? Det var utklassning, eller hur? Vad tror du det beror på? Ja, han är helt klart ett snäpp bättre än de andra. De andra svenska förarna får helt enkelt snäppa upp sig så han får lite motstånd nästa år. Men jag antar att du inte vill ha så mycket motstånd nästa år. Nej, jag ska träna på jag för att bli bättre, så jag... Hoppas på att jag vinner nästa år med. Vad härligt. Då är det ett löfte om att du kommer till SM nästa år. Ja. Härligt. Tack så mycket, Eivind Heiby. Tusen tack. Efter pausen ska vi titta på stora klassen, första heatet, MX1. SM i motocross presenteras av KTM. Mafi, antennfästen till telekomindustrin. 24MX.se, motocrossbutik på nätet. Kumlin Suspension, kumlinsmotor.se. Välkomna tillbaka! Nu är det äntligen dags för den stora klassen. Första heatet i MX1. Nu kör vi! Ja, nu ska vi se då om de tyngre järnen driver på bra. Jo då, grinden full som den ska göra. Och nu är det så att vi har två cover in i sväng där. Nu ska vi se då, SM-ledare. Aj, vi har en vurpar också. Vem kan det ha varit? Kan det vara Lilja som var kul? Och Kenneth Gundersen, VM-föraren som är hemma och gästar här i Västerås, gör också ett misstag. Och nu ska vi se då vem det är som tar starten. Och det är väl så att det startar med 66 då. Mattias Mensonen före Rickardsen. Och Jimmy Allen gör ett misstag. Och ska vi se då? Aj, oj, överstyr också. Ja, jag hoppas han klarar sig nu där. Jimmy Allen med startnummer 29 från Åsätra. Ja, Mensonen. Mensonen är före Rickard Sandberg och där kommer också Filip Bengtsson, SM-ledaren, som leder bara med några poäng inför det här hitet och för den här helgen före teamkamraterna, alltså Kim Lindström. Och nu är det väl så att ja, han behöver dra upp ett ruskigt tempo. Föraren som överraskade lite grann är det Finspång över Tom Söderström då. Och han fightas just med den som ligger två i SM-sammanhanget, Kim Lindström. Ja, Mensonen. Och vilken fart han har, Mensonen. Och Tom Söderström passerar Dahlgren som en liten ask. Mensonen, han åker så fort, så härligt på den här
lite blöta, kantiga, kladdiga Malmabanan. Och Rickard Sandberg har fått släppt förbi sen Tom Jonsson ner från Benkudvalla. Och vi är 68 KTM. Alltså Kawasaki Valvo Line-föraren Rickard Sandberg. Ja, förbi banden på en åker om, och den som har ett högt tempo just nu är Tom Söderström från Nyköping och Marcus Mackanolén med startnummer 211. Och nu är Kenneth Gundersen på hugget. Kenneth Gundersen är duktig på hugget och passerar där Rickard Sandberg. Men vi har en förare som går lite fortare än de andra, och det är Tom Söderström. Vi ska bara se, oh vilken fin passblock av Tom Jonsson på självaste stora. Kenneth Gundersen talar om att här finns jag. Det är bäst att du flyttar på det lite grann, och då passar också Tom Söderström på att göra en attack på Kenneth Gundersen. Och där har han passerat Kenneth också. Och nu ska vi se då, är det Tom Söderström och Tom Jonsson? Är du nästa man för rakning före Tom Söderström? Ja, ner i granatgropen. Kladdigt halt har vi där nere, och ut på en lång ytter åker Tom Söderström, och då kontrar Kenneth Gundersen. Och nu är de uppe vid publikkullarna. Ska vi se då, Tom Söderström får en riktigt fin utgång. Och nu är det så att han passerar väl, kan det vara så? Jajamensan, nu passerar han Tom Jonsson, han går in i wavesna. Ja, SM-ledaren med den röda plåten i fronten har vi alltså Filip Bengtsson. Men vem är det som kommer nu? Jo, det är väl så att vi har väl en målgång också. Jo, vi har Mattias Mänsonen. Överraskning i det här hitet tycker jag. Vi har Mattias Mänsonen. Går i mål som hitseger i första hitet, men fighten har de andra platsen. Fighten har vi in i wavesen. Är det så att det är Filip Bengtsson, Tom Söderström? Ser vem som drar längst en strå till, och det är väl så, det är Tom Söderström. Hur förklarar du det här? Nej, jag vet inte. Jag tror att ni är mer förvånade än vad jag är faktiskt. Vad är det som stämmer idag? Allting har stämt hela helgen, klockrent. Kan du göra om bedriften i andra? Det får vi se. Jag ska bara köra bra start och sen hitta bra linjer, och sen får vi se vad som händer. Ja, vi har alltså sett första hitet där vi har en segrare som heter Mattias Mänsonen före Tom Söderström och Filip Bengtsson. Och ja, överraskningen är Mattias Mänsonen. Nu får vi se då när andra hitet är dags att rulla iväg. Där faller grinden. Nu ska vi se om Mattias Mänsonen är med. Lika het som den första. Ja, du ligger med som en 6-7 någonstans, Mänsonen. Vi ser om du vinkar in på innen. Men vem har vi då? Ja, jag vet att... Jo, det är Kenneth Gundersen från Lund i Norge. Kenneth Gundersen vill jämföra. Jag vet, Kenneth, att du fick lite påhälsning i depån av dina adeptrar som är här och tittar på dig när du åker cross och tyckte att du kunde åka bättre, och det vill du givetvis bevisa nu här i andra hitet, för att du är väl uppe i ledningen. Jo då, Kenneth Gundersen lugnar den före Kim Lindström. Ja, Kim Lindström, vad har vi då? Filip Bengtsson någonstans. Det skiljer bara några poäng. Oj, vi har också en vurpa där. Vi ser inte just nu vilka år det är. Lilja som går i kull. Max Lilja går i kull. Ja, Filip Bengtsson är långt ner. Du är nere på den 13-14 platsen någonstans, Filip Bengtsson. Och just om det slutar precis som du gör nu, så kommer du fortfarande klara SM-guldet, Filip Bengtsson. Men Kim Lindström har definitivt gjort vad han kan så här långt i hitet. Ja, Rickard Sandberg, en kille som också har varit med, eller är med här just på hemmabanan i Västerås, är ju Johan Karlsson som tävlar för Motostar Racing på sin Suzuki. Och Jimmy Allen som gjorde en liten frontflip i första har en kamp med Tom Söderström som slog Filip Bengtsson och bara knäppte andra platsen där i första hitet. Men Johan Karlsson, vilken överraskning, vilken fin körning. Det är han och Sandberg, och det är Mänsonen, och det är Tom Söderström som har kampen ute på den nyombyggda Malmabanan. Och tajt är det, Mänsonen är en riktig fighter. Fort går det på jordbanan för Mattias Mänsonen. Ja, Tom Söderström vill definitivt vara med och fightas så här även i andra hitet. Ja, jordbanan är nog lite lättare än vad det är i djupa sanden som det vanligen finns på en föregående helg. Ja, en förare som inte haft riktigt lika bra i säsong i år är Dahlgren, som är långt ner i fältet just nu med Johan Karlsson. Vilket tempo, jag säger det igen. Får se nu, kan du hålla Tom Söderström bakom dig eller blir du passerad? Tom Söderström startar med 103. De gula fälgarna tillhör Tom Söderström, och nu är han förbi Johan Karlsson med startnummer 14. Ja, går du att göra någonting åt Kenneth Gundersen då? Går du att göra någonting åt Kenneth Gundersen från Lunner? Ja, det är frågan. Ja, Kim Lindström försöker. Han har på sin säkra andra plats här långt in bakifrån kommer. Och sakta går det. Sakta går det för Filip Bengtsson. Just nu är du SM-ledare. Just nu är du SM-ledare för Kim Lindström då. Hur går det då? Du måste samla så många poäng som möjligt. Sen får du hoppas att det räcker. Men du blir väl inte passerad nu av Tom Söderström? Jo, det blir du. Aj, jag är nere på tredje platsen, Kim Lindström. Du behöver samla så många poäng som du kan få
Aj, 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 vi behöver ha dem där. Och sen kanske inte hoppas att teamkompisen gör något misstag, för ni ska givetvis åka om saken. Ni ska åka om saken, men att göra någonting åt Kenneth Gundersen från Lunner MX har du ingenting att göra åt. Nu hoppas vi att det går i mål. Vi har Kenneth Gundersen vinner andra hitet i MX2. Och vi ska se då, vi säger också ett jättegrattis till Filip Bengtsson. Ja, första hitet så blev det ju startkrasch, och ja, jag gjorde mitt bästa. Gick inte helt upp, och så tänkte jag fan eller sista hitet, nu ska jag försöka göra allt rätt, och då ja, det gick jättebra. Var kul. Otroligt roligt, men lite jobbigt att få stå så långt ut i starten och försöka arbeta sig upp genom fältet, och Jim Allen gjorde det svårt för mig att komma förbi. Försökte hänga på Gunnarsson, men sen så fick han öka ett steg och sen kom Tom och körde om, men jag är nöjd ändå med en tredje plats. Resultaten i hit 2 i MX1. Vi har segraren Kenneth Gundersen, 2 Tom Söderström, 3 Kim Lindström, 4 Jimmy Allen och 5 Rickard Sandberg. Vi har en totalsammanställning efter de här 6 deltävlingarna där vi gratulerar Filip Bengtsson till SM-guldet med 258 poäng. Silverpengen hamnar i Nyköping hos Kim Lindström med 249 poäng. Bronspengen hamnar i Eksjö med Rickard Sandberg, 217 poäng. 4 Marcus Mackanolén, 168 poäng. Och 5 Tom Jonsson, 159 poäng. Ja, men de orden tackar vi för den här säsongen uppifrån Spiketornet. Mattias Mänssonen som segrare i första heatet. Ja, det var det vi sa. En hårdbaneförare slår till. Han gör sitt livsrace och vinner ett SM-heat. Jag tror inte han har varit på pallen ens en gång innan. Så väldigt bra kört. Och kanske inte helt överraskande med Gundersen i andra heatet. Nej, Gundersen har ju VM-rutin. Så även om han har tränat väldigt lite här nu då, så klarar han av att ta en heatseger i SM. Mm. Och totalt då? Vad säger vi? Totalt har vi ju haft 2 ganska överlägsna i MX1 och MX2. Men precis där bakom har det varit massor med spännande fighter. Det har varit lite diskningar, gul flagg. Ja, det har hänt massor. Som det ska i motocross. Men jag tycker vi laddar om för nästa säsong. Nu är det vinter snart. Ja, så det är bara hem och träna. Mm, hem och träna. Hej då! SM i motocross presenteras av KTM, Mafi, antennfästen till telekomindustri, 24MX.se, motocrossbutik på nätet, Komlin Suspension, Komlinsmotor.se.